Så Hur lång tid efter starten blev vinsten noll kronor? Så det jag ska undersöka är v av t som ska vara lika med noll. Då sätter jag högersidan här. 15 t minus 2,5 t i kvadrat lika med noll. Jag ser att båda termerna här innehåller t så jag kan bryta ut ett t. Så jag får t parentes 15 minus 2,5 t. Och Det här ska vara lika med noll. Så det här är noll när t är noll. Eller när 15 minus 2,5 t är lika med noll. Så det här är noll när 15 är lika med 2,5 t. Jag adderar 2,5 t på båda sidor alltså. Och sen dividerar jag med 2,5 på båda sidor. Så får jag t. Är lika med 15 dividerat med 2,5. 15 dividerat med 2,5. Vad är det? Jo, det är 6. Så t är lika med 6. Så svar: eh, Vinsten blev 0. Efter 6 år.